Ja, Max, vi kommer ju en överleva i alla fall. Jag kan ta tegel. Nej, nej, blåbolt. Ändå. Fan, dra en noscope i någonstans. Bom. Kom igen, Gibbs. Bra, Kappe. Jajamän. Är vi fan innanför, Max? Tog ni dem? Här är Rino. Åh, nej, det är så snyggt. Ja, visst. Jag ska bara slå sönder den jävla väggen. Max, kom. Så vi går in mot andra factories, Max, och bara mangla. Undrar om det är vart först där. Nej, jag tar det första huset då. Thank you.
Jag får kolla om du inte kunde gå upp här. Det kan jag inte nu heller. Max, en volt här nere, ifall du vill ha. Man ska alltid få en samma game. Fan vad legit. Ja, jag har ganska mycket metall, ja. Åh, kista här inne. Max, ska vi bygga bas på någonting, berg eller sånt? Ja, visst, vi kör då. Ja, jävlar. Jävlar, vad högt det är. Nej, vi ska bygga baser uppe, för det är jävligt high ground. Jag är så jävla död ifall någon kommer ner också här. Jag ska typ behövt hoppa dit. Man borde ändå kunna göra det nästan.
stabilt. Ja, ska vi bygga här eller? Ja. Det här räcker. Prima. Ja, jag kan bara hoppa till dig sen, Max, ifall det händer någonting. Jag är sönder den här väggen, tror jag. Åh, ett hål rätt ner där. Jag bygger igen där igen för det är hål ner där. Ja, det kan jag lika gärna bara gå ner så här. Max, det ser fan ut som några campar säkert, du vet de där husen på andra sidan. Jag tror jag såg en. Den har ju gått bort från oss lite, men vi har jävligt bra high ground. Ja, men jag har 200 kvar och 200 sten och sånt. Ja, det är lunch. Max, lagga kappen lite för dig. Ja, bra. Då är det inte bara för mig. Kappen, du laggar lite bara så du vet. Ja, jag med. Vad bra, dra fram tjorren. Jag ser dem. Helvete. De är två här under, Max. Ha? Sorry. Okej, de slår sönder det. Nej, de är här uppe. Okej, de skjuter ner det, Max. Åh, jävlar. Nej, det är Black Knight. Där är de. Jag fick han. Bra, Max. Stabilt. Ja. Alltså, vem försöker ens mot två öckrebor? Är det ens ett... Alltså, vad tänker man med? Ja, jag med. Alltså, de hade inte jättebra loots, men... Oh, fan vad vi slaktade dem idag. Där. Eller var? Där.
Åh! Oh. Ja, jag var fan 1 centimeter honom. Och där. Han blir knockad han där, tror jag. Nej. Ja. Det är 9 mot 1. Ja, ja. Så vi, ja. Jag springer lite mot hålls. Han har sagt skitbra. Undrar vad han försöker med. Oh! Cirkeln är ganska stor ändå. Där, han springer ner där nu. Han pushar oss lite typ. Han är i stormen snart. Åh. Jag träffar han. Ja, jag går ner här och så pushar jag lite. Han vet inte att jag. Jag vet inte vart han är riktigt. Där, jag ser han. Jag är här, Max. Max, kom. Han är här. Oh! Jag träffar han. Oh! Jarro! Fasigi. Jag bara plockar han. Vad fan? PlayStation.